God morgon! Det finns ingen, ingen på denna planet som har ett så fucked up sminkbord som jag har just nu. Alltså till och med Ebba Mutin står på mitt sminkbord. Ja, jag skäms, I'm so sorry, men jag satt igår och sminkade mig och hade sån jävla stress. Så jag hann inte städa undan det här, så jag ska göra det idag. Men nu ska jag ändå använda en del av det, så jag orkar inte städa nu. Idag hörni så har jag lite att göra, så I'm a little bit stressed right now. Men ni vet ju hur jag är, jag är alltid stressad. Jag ska sminka mig nu, göra en sån här snabb sminkning på ungefär 30 minuter. Och det må vara en lång tid för vissa, men för mig som typ är väldigt så här att det ska vara på ett speciellt sätt, väldigt så perfektionist, så är inte det här en lång tid, utan det brukar ta mycket mer tid för mig än en halvtimme. Så det här ska bli intressant att se hur lång tid, eller hur kort tid jag kan göra det här på. Var är concealern där? Så jag ska gå i naglarna nu, klockan är typ 10 över 12. Oj oj, det här blir ju inte så bra. Klockan är typ 10 över 12. Klockan 10 över 12, ja då ska jag vara där klockan 1 alltså. Och Stefan är iväg på träningen och han har bilen, den lilla busen. Så jag får helt enkelt ta att gå. För vet ni vad, jag har en cykel, men det är ju så kallt, alltså det är ju så kallt att cykla. Speciellt typ när det halvt regnar ute och blåser. Alltså det är så kallt. Nu ska jag sminka mig och sen ska jag iväg och göra naglarna. Sen klockan 16.30 så ska vi till Pinchos och äta. Jag, Elin, Malin och Marie. För sen ska vi på ett event som Emily har på Sparadiset heter det. Så jag ska gå dit och ha lite event klockan 6-8 tror jag att det är. Någonstans. Sen måste jag hem igen och klippa en video, för den videon ska vara klar imorgon. Så jag har en liten stressdag idag. Men ni ska få följa med mig i alla fall, för jag tänkte vlogga idag om det här i alla fall. Nu hörni, nu är jag klar. Ser ni vad man kan göra på 30 minuter? Åh, gud jag är så snosig. Men mycket fräschare nu än vad jag var tidigare idag. Nu är jag på väg i alla fall till nageltjejen. Och, alltså nageltjejen, varför säger jag inte hennes namn? Jag känner mig taskig, jag bara nageltjejen. Men hon är min nageltjej. Men tar ungefär, det är så 17 minuter att gå dit. Så jag är lite försenad tror jag vet inte. Jag har inte hunnit kolla ens vad klockan är, för att jag var så himla stressad. Så nu ska jag och Bailey gå dit och få mina naglar gjorda. Det här ser mina naglar ut just nu. Alltså man ser ju typ inte att det är lite utväxt, för att jag tog en så himla typ natural förra gången, som jag alltid gör. Så idag så ska vi göra någonting så här insane. Alltså det är inte insane, men för mig är det insane. Men så ser det ut nu. Jag ska sätta Baileys koppar här mellan benen bara, så jag kan visa er resultatet. Titta vad fint! Alltså jag dör. Titta så fina. Helt otroligt. Alltså jag brukar inte ha så här mycket glitter och färg och okej, rött har jag haft, men inte glitter och typ kaos. Men jag tycker det är så fint. Det är så fint när man inte har det så ofta, och så man väl har det så bara oh my god. Det blir så bra verkligen. Oj, vad gör du? Vad gör du? Ser ni vad jag ser? Jag har gjort en nagel på min lillnagel som inte jag har kunnat på typ ett halvår. Alltså jag slog ju av den här nageln, vet ni. Och hela min egna nagel kom ju med. Så jag har förlåtit den växet ut liksom. Och hon sa att man kan inte göra någonting på den, för det liksom, det finns ingen nagel, det är ju bara kött. Så jag har fått vänta på att den ska växa ut. Och nu äntligen idag, hon bara, jag tror man kan sätta en tipp på den så att du får en nagel. Jag bara, oh my god. Så nu har jag en full nagelhand här, som på den andra. Och det känns så jäkla skönt. Nu känner jag mig inte lika äcklig längre om den här handen. Så nu kan jag visa den utan att bara, oh my god, min nagel. Nu ska jag bara hem. Gud vad jag är vit. Oh. Jag hoppas att det är ljuset som gör att det blir så här. Och jag tänkte äsa vit egentligen. Men nu ska jag hem i alla fall. Käka. Sen ska jag be Stefan skjutsa mig till banken, för att det är så jävla kallt. Så ska jag fixa en grej där. Och sen så är det Pinchos. Mm, jag längtar. Men nu ska Bailey bajsa, så måste jag vara med här. Jag försöker hitta ett bra bajsställe. Ni som har hundar, det här är ett problem för era hundar med. För hon går runt i typ cirklar i 20 minuter. Sen bara, här. Här är ett bra ställe. Nu tror jag att hon har hittat det. Nu är jag hemma och kollar mina beautiful nails. Alltså jag älskar dem. De är så fina och de passar jättebra till min ring. Och min favorite klocka som jag har. Jag har den även i svart. Och jag tycker att det här nya bandet, heter det mesh?
Jag minns inte, men det här bandet som är ganska nytt. Jag har inte sett det innan i alla fall på någon annan klocka. Jag tycker att det är så himla snyggt alltså. Så som sagt, jag har ett i svart och ett i detta guldfärg. Klockorna kommer från Daniel Wellington. Jag kan faktiskt visa den som jag har i svart också, om ni vill se hur den ser ut. Den här är ju i svart. Och sen så är det ju i silver istället för guld. Den andra är ju guld överallt, men den här är svart och silver. Skitsnygg. Så har jag en hel vit som är väldigt somrig. Så den får jag vänta med tills sommaren kommer. Och sen så har jag den här även i brunt som jag tycker är jättesöt också. Men de här med mesh, om det nu heter mesh, är mina favoriter. Så jag tänkte visa er ett erbjudande på Daniel Wellingtons hemsida faktiskt. Som är skitbra. Alltså det är en så bra present. Så jag har faktiskt beställt den. Tror det eller ej. Tror det eller ej. Tror det eller ej, så har jag beställt en sådan till min syster. Du, nu håller jag på att avslöja hela julklappen till min syster, okej? Okay? Vi får helt enkelt hoppas på att hon inte kollar på den här vloggen. För jag kommer visa er nu vad jag har köpt. Och som jag kan verkligen rekommendera. För man kan designa lite själv. Och så har jag såklart en rabattkod till er som gäller på Daniel Wellington. Men kolla här, nu ska jag visa. Först går man in på Daniel Wellingtons hemsida. Alltså det här är så himla lätt. Nu är jag inne på Daniel Wellingtons hemsida. Här ser ni. Och så står det, välj två favoriter och få 10% rabatt. Då går vi in där. Skapa ditt eget giftset. Och så här ser ett giftset ut. Alltså det kommer en sån jättefin box med sån rött band. Jag tycker det är så söt. Skapa ditt giftset. Okej, då gör vi det. Och då ser vi här, välj klocka. Och jag vet ju precis vilken jag vill ha. Jag vill ha en liten sån där. Och sen så vill jag ha den 28. För att jag tycker den blir så stor annars. Roséguld vill jag ha. Och här är den, det är exakt den jag vill ha. Så då ger jag den. Och sen så väljer jag en kaff till henne, säger vi. Den tar vi, en liten kaff. Eller vi tar en, den där är den lilla kaffen, så den tar vi. Så. Och då ser man här att 1528 kronor är det. Så där ser sättet ut som hon kommer att få. Och sen köp nu. Och så går man in här. Holiday gift set. Och sen ser vi hur den ser ut. Alltså själva boxen den kommer i kostar ju ingenting. Och sen kostar den här 1199. Och sen kostar kaffen 499. Och då ser man här, 169 kronor blir borta för att det är ju 10%. Och sen så blir totalsumman 1528. Och då kan vi göra så här, gå till kassan, för vet ni vad, ni får ju en rabattkod av mig också som man kan använda på det här, så det blir 10% plus en rabattkod som jag har som är på 15%, så det blir 25% rabatt. Så jag har en kupongkod, klickar man på då, och sen skriver man in här Josepine Kvist. Yes, använd. Och då ser man där, whoop, 15%. Och då ser man ytterligare rabatt, 399. Och det blir 1298 istället. Så det blir ju mycket billigare än vad det var från början. För det här fina sättet. Det här är verkligen en perfekt julklapp. Så syster, kolla inte på det här, är du snäll. Så det var det jag skulle visa för er från Daniel Wellington. En snabb liten julklappstipsgåva till en familjemedlem eller kompis eller pojkvän eller flickvän och liknande. Så glöm inte, Josefin Kvist ger er 15%. Och ni går in och sen så stylar man ju sin egna liksom klocka och vad man vill ha till. Om man vill ha ett band till, eller man vill ha en kaff till. Men jag tycker kaff, det är så, åh, de är så fina. Jag har ett både silver och ett guld och jag tycker de är jättefina. Alltid försenade. Alltså det finns ingen värre än längre tider. Jag satt och klippte en video. Den video jag pratade om i morse att jag skulle klippa. Om mitt Yankee-event när jag var i Örebro. Så ringer Marie mig. Hon bara, jag står här och väntar. Och jag bara, okej. Jag kommer. Jag är inte ens i närheten av klar. Ni vet den där bilden man ser på Google typ. När någon säger typ så här, när din kompis säger, vi ses om 5 minuter, sen står man där själv typ helt ofixad. Jag är den personen. Jag är alltid försenad. Jag fryser som fan i mina öron. Det här när man inte har mössa, det är vinter. Men det var för att jag hade en sån här bulle idag. Då ville jag inte förstöra den på en mössa. För mitt hår var så äckligt. Så jag bara, nej, jag får sätta upp det i en bulle. Och då kommer jag inte ha mössa, så jag fryser i alla mina öron. Nu är vi här i alla fall. Här är Malin och där är Elin. Vi har precis varit på Pinchos och ätit. Och nu är vi här på väg ner till Sparadiset. Och vi är lite försenade. Hej, jag vloggar. Hej. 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 Är det bra?
Det är bra. Det är skönt att komma in här till Gud, vad mys. Ja, det är förlåt att vi är lite försenade. Vi hittar inte. Hej! Jag är helt svettig alltså. Ja, men det är nog för att vi gick och det gick fel idag. Mm. Så det är inte hur lätt som helst att hitta hit faktiskt. Nej, det var det verkligen inte. Ja. Och så bara tar du på händerna som en vanlig hand. Oj, jäklar. Var den låt då? Ja, men den är amazing. Och så tar vi lite på händerna. Och den låter typ god också. Ja, den är väldigt god. Och vet du vad den låter som? Sån man lägger i munnen som knaspar det. Ja. Nu ska vi testa här hur det går till när man gör såna här. Ja. Nålstick, eller vad man kallar det för. Och gud, vad läskigt. Det är det experimenterar på dig. Det känns ju typ är du säker? Vågar jag göra det här? Men jag tror att det är känsligare i ansiktet va? Jag lider, men det gör inte så ont i ansiktet. Många tror det just för att det är nålar. Men det är ju plastnål och det går ju inte på djupet så att det har hål. Men du kittlar på lite. Blir man yngre av det här? Så. Ja, precis. Efter det så är det okej, okay. Kanske jag går hem nu. Nu stannar jag med henne istället. Hon har inte tid med någon annan. Men du, tack för behandlingen. Ja. Så där hörni, nu är jag hemma från eventet. Och jag är ute och går med Bailey en snabbis. Eventet var jättemysigt. Det var på Sparadiset. Jag vet inte om jag sa det kanske förut. Men det är typ som ett spa här i Malmö. Jättecentralt och jättegulligt och mysigt. Och sen så var det Emily då som har Magic Steps. Alltså ett skoföretag. Så det var därför vi var där. För att ja, men titta på hennes skor och sådär. Fast hennes leverans hade blivit sen. Så det var inga skor där. Men vi hade det jättemysigt ändå. Gud, jag har ett anfall för jag går så mycket fort. Men nu är jag hemma i alla fall. Så jag ska bara kissa bil och sen kommer den här vloggen ta slut för idag. Ha det så jättebra, så hörs vi och ses snart igen. Hej då!